Hey, mir das Steve Kirke. Evo, quem se sente? Então, me rolei pro Evo, quem se sente? Ninguém. Não, não, não. Jag kan dra fram något annat åt dig, ja. Nej, nu gör han den där dark energy-grejen. Nu gör han något som jag har OE-skada i alla fall. Du får åt den då. Är det en rift alldeles här för fan? Eller? Ja, det är något som vet man rekordar in i rift typ så det kommer till YouTube. Vad heter du på YouTube? Balvarden. Har du aldrig lagt upp? Alltså, var det inte klart nu eller vadå? Ja. Men vadå, blir det en rift i rift? Nej, vanligt. Jag lägger mig i det nu. Det är sikkert.